Tar ni bort den sista snön, Matilda? Oj. Vilka duktiga vårhjälpredar. Så. Didrik. Vad heter din stora syster? Mamma. Nej, vad heter hon? Mamma. Nej, hon heter inte det. Mamma. Nej, hon heter Tilda. Kan du säga det? Mamma. Nej. Mamma. Nej. Mamma. Nej. Nej. Mamma. Hon heter... Ma. Tilda. Mamma. Nej. Hör du död där? Hon heter Ma. Mamma. Matilda. Mamma. Nej, Matilda. Mamma. Åh.